Tjenare smultra musslor, tillbaka med mera spel idag. Det blev ju inget spel igår, vi hade inte lite tid med det, med allt pysslande av pysslande med, ja, ni vet vad. Wow! Det är mörkt! Mörkt! Nej, det är den här banan. Hoppet mellan plattform 8 och 9 är svårt. Eller klurigt. Det här verkar ju inte speciellt svårt. Vart ska alla de här jävla... Nu kommer krokhoppet. Wow! Ja. nej, jag tror inte på höstning. Det var ingenting. Det var ju bara den här jävla Five Brother här uppe som var ett rövhål. Men annars är det okej. Ja, hoppas ni haft det bra de senaste dagarna. Jag är klar med öva på Final Fantasy 10 nu också. Så jag är förberedd! Så nu ska jag börja vara bättre på att svara på alla era frågor igen. Som jag har haft lite dåligt med tid med det senaste. Ja, där kom de. Jag visste att det skulle komma sådana, men jag kände på mig det i alla fall. Men jag tycker ändå att det är lite dåligt med klurigheter här på den här nivån hittills. Jag hade förväntat mig mycket mer, kan jag säga. Nej! Jag sparar där istället. Det där var en bra utdelning tycker jag. Sparar vi där. Så vi inte behöver göra den här nivån igen. Jag är ju så nära. Jag vet att det är bara en eller två plattformar kvar där jag var. Ah. Mario, min gamla kompis. Men Mario, min gamla kompis, så skulle jag säga. Du vet alltid vad som behövs för att muntra upp mig. Ditt är ju ditt italienska fläsk. Precis, jag behöver en dag som denna. Där kör vi en också då. Såg ni vad nära jag var kanten där? So my god! Jag måste skynda mig och inte ramla. Jag vill ju vinna hela spelet. Jag vill klara det här. Jag får ju inte gå fel nu. Här är ju slutet. Här är ju slutet. Vad fan hände där? Det där var ju schysst. Han hade slut på sina ällar och därför dödade han mig. Bro! Oh yeah! Brr. Inte springa in i mig nu, tack. Starman! Rädda mig. Har vi någonting här då? Svamp! Ja, musiknotspelgrejdosan. Hurra! Spara spelet. Ska vi speed upp eller? Är ni med? Så. Det är alltid lika roligt. Okej, det var tur att jag inte gick ner där. Yay, bullet bills och missile bills. Okej, jag får inte vara här uppe. Såg ni vad det var? Dude! Ah. Jag var inte riktigt beredd på. Duck. Ah! Hålla sig i fronten här, så blir man inte laserad. Really? Vad skulle det vara bra för? Håll dig i fronten här, så blir du inte laserad. Och chi fick jag! Nu hörde laserskotten och trodde att jag var körd, men... Nej! Där får jag min state nu, du förtjänar det. Really? Moget. Jaha, det var inte den gant och jävla vad nära det var. Smäll. Kan vi inte vara någon power person eller? Hade jag uppskattat. Damn!
vill jag inte ha heller, men det är ingenting att göra. Det kommer jag inte undan. Jag valde... Oh, jävlar, vad var det som sköt det? Det gäller säkert att hålla sig längst fram på skärmen här, känner jag. Jep, det var nog en bra idé. Never let it go, never stop till you know me. What? Hur fan ska jag undvika det där då? Det är inte snällt. Inte kul. Fan vad slarvigt. Det här är ju fan omöjligt. Men vad dum i huvudet jag är. Röd. Vad är det som skjuter lång? Håll dig framme i skärmen, framme i skärmen. Nu får jag kan. Fan, så nu vad jag tänkte. Idiot. Men idiot! Jag ska sätta mig lite senare ikväll, jag har inte någonting att göra sen och klippa lite looper-klipp, tänkte jag. Kan väl vara skojigt för, men idiot. Okej, det där går inte, uppenbarligen. Kom igen, jag. Undra för att jag kan. Så nu jag tänkte. Uppenbarligen såg ni det. Okej, ingen bra idé. Vad fan är det som skjuter mig där då? Det fattar jag inte. Nu ska jag försöka akta mig för det då. Vad fan är det för någonting? Så, den här gången ska jag undvika. Va? Allvarligt. Oh, trodde jag att jag körde igen. Shit. Okej. Kanske var en bra idé. Slåt. Slåt. Jag måste vara liten, kolla. Jag kommer förbi den ändå, eller? Men allvarligt. Fucking fuck. Men det där är fan ett sinnessjukt. Vart ska jag stå? Det kommer ju laser från ingenstans. Okej, där stod det säkert i början. Men sen så bara typ är det helt osäkert plötsligt. Ja, men visst, det är helt jävla fucking logiskt. Vad är det som sköt på mig? Oj, bio bino! Håll tummarna. Wow! Hallå, Morten Koopa Junior. Men varför han kallas det Junior? Han är ju stor som ett berg. Det där var inte smidigt. Hej sa han där. Det var inget så här diaboliskt svårt bossrum även. Yay! Snälla, funka. Wee. La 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 la. Jag spår också för mig. Kanske har med en liten klunk cola för att trösta mig. Stor klunk cola blev. Mmm, lipp från milch. Jag vill inte se det här igen. Du utfyller skägg. Får vi den här gången då? Jag är i ett mål, hurra. Sådär. Och vad vi här och väntar oss då? Ja, vi kan väl se vad som hur det ser ut först. Lalala. Ja, halkigt ja. Vad är det här?
Nej. Vänta, vi vill nog ha en sån där då. Sån där då. Hallå, hallå, hallå. Därför. Det kan ju visa sig vara ett misstag också. Wow. Hörde du? Vad du än håller på med så sluta upp med den gäng näst. Det är halt här. Oh. Min chansning visade sig. Okej, jag har inte mer tid nu, men vi syns. Ha det bra, YouTube, så hörs vi. Hej!